Tjena! Hallå! Toel! Loke! Okej, det är måndag idag. Och titta, Loke. Titta! Bilen funkar. Skärmen är igång. Skärmen kunde vi få igång på fredag kväll, va? Vi gjorde en hard reset och så lyckades vi få igång skärmen. Men vi hade fortfarande felmeddelande på den lilla skärmen, så att de inte kunde kommunicera så bra med varandra. Men så försvann de där felmeddelanden nu på måndag. Det var inga fel kvar. Nu funkar bilen precis som vanligt. Ja. Det funkar jättebra. Så jag vet inte ens om servicestötare har gjort någonting på distans. Jag smsade dem där skärmen var igång igen så de kunde koppla upp sig. Jag har inte fått någon återkoppling, men jag kan bara konstatera att allting funkar. Så antingen har servicecenter varit och meckat och kanske gjort en checkdisk eller vad som helst och fått igång maskinen igen. Eller också så är självläkningsförmåga på Tesla bilar riktigt avancerad. Ingen vet varför den funkar igen. Tesla vet säkert det. Inte jag i alla fall. Det är hemligt, de berättar inte sånt. Nej, det bara funkar. It's a kind of magic. It's a kind of magic. Ja, vi bytte däck på lördag i alla fall som det var tänkt. Och det här med mecka med laddningsstationen har inte börjat än. För det var inte så bråttom eftersom den kunde ladda som vanligt. Men däremot så har jag hittat lite grejer på nätet. Där man kan styra laddboxen. Och det låter jätteintressant. Koppla upp med mitt system som jag har och 4 amp växelriktare. Så det ska jag kolla lite närmare på och kanske göra några videor på. Tack för att ni följer oss. Hej då!